Älskade ungdomar, det är för er som jag står här och förmedlar kärleksordningen som ska bevara er säd frisk och handlingskraftig för tusentals år framåt, så som era förfäder har hållit den frisk tusentals år bakåt. Må alla våra förfäders gudar vara med oss i denna stund, då alla gravar ska stängas igen och ro ska råda över denna plats. Men vi lever i en tid av elektromagnetisk vapenföring. Och vi alla är förförda av dessa underbara telefoner och den allvetande internet.
fertilitetsgudinnan fortsätter att skramla. Men lyssna på nu! Stäng av mobildata när ni inte använder det. Stäng av wifi och bluetooth. För det utger 12 pulser per minut. När ni har stängt av det och vill bli nådda av telefon. 12 pulsar per minut ändå. Vi blir lågkokta. Det är väldigt svart vapen. Och det är just de frekvenserna. De skadar reproduktiviteten och hjärnans neuroner som används i wifi. Och dessa vapen var kända redan under andra världskriget. Så brukar de med stor försiktighet. De borde vara certifierade. För fortsed ska hållas. För att sädet ska vara levande. Det är er sed som tusentals år av våra förfäder generationer har skyddat. Och de alla väntar på att era barn ska födas och bli friska. Och det blir så. Come on.
Thank you.